Det kjennes jo på et sett som at det er at man adresserer jo noe at det er svårt å prate. Du snakker om PK-fascism, det er svårt å prate helt fritt. Samtidig så er det litt svårt å si hva det er man ikke får si. Absolutt, og det er det som gjør oss også så urolige. Og det viktige tror jeg er at vi får prate, at vi får prate. Men kjenner du at det er noe du gjerne skulle sagt, men som du ikke får lov til å si? Jeg kjenner meg enda fri i mitt sinne at jeg bruker uttrykke meg. Men det som jeg vil forstås, som jeg er frustrerad over, er vår situasjon som den ser ut i dag, forstås, i vårt land med en främlingsfientlighet och den här rädslan som det är. Och där måste jag säga... Det är väl politiskt korrekt i och för sig? Ja, men och då får det väl vara det. Du känner att du är ett politiskt korrekt människa som drömmer om att slippa fri? Men också som också vill tänja gränserna, för jag tror att det är det vi måste göra för att börja kommunicera. Det där kändes inte det ganska... Ja. Politisk korrekt. Känslan är att hon är lite mer politisk korrekt än du. Ja, definitivt. Visst är det, va? Jag är väldigt politisk. Och jag blir jättenervös när det inte blir det. Så du sitter hela tiden och är lite rädd för vad han kommer till att säga? Ja, jag blir lite rädd. Det han gör. Jag är lite rädd, men samtidigt så tycker jag att det är så extremt spännande också att vara i närheten av. Men har människor som blir... Det här handlar ju mycket om att någon blir kränkt. Mm. Grupper eller enkeltmänniskor kan känna sig kränkt. Och därför kanske går lite på äggeskall. Ja. Eller, ja. Ja, men det får inte gå till den milda grad att vi inte vågar prata med varandra. Att vi har uppdämda behov som inte kommer ut, som gör istället då att vi går och börjar tycka illa om varandra och blir rädda för varandra. Mm. När blir du kränkt själv? Nej, men det är ju när man blir klappad på huvudet och när det blir den här... Det är där, till exempel bara så här, jag regisserar och det är ett uttryck som är den och det här är inte... Nu blir jag också så här extremt politiskt korrekt. Ja. För direkt så känner jag, så fort man bara pratar om att jag känner mig kränkt, så är det något som säger sig, men vi har enormt mycket flyktingar just nu. Vi har enormt mycket folk som har det mycket värre än du. Det är liksom en sån här så. Men om jag nu ska då prata om min... Nu har jag liksom sagt det politiskt korrekt här också. Det man känner att det ska liksom... För att det är det hjärtat också jag känner. Nåväl, för att komma till punkt så är det att... nu har jag glömt bort vad jag började. För att jag liksom... Förstår du? Man kan säga så här, nu har hon gjort en film. Hon gör en film. Ja, vi vet det ändå. Hon regisserar en film. Så kommer folk att säga så här, vad spännande. Och vad du är, vad fantastiskt. Och du... Och får jobba med Helena nu, att hon regisserar så här. Ja, vadå? Ja, men hon... Och som kvinna och allting. Ja, det springer om en kvinna. Hon är en jävligt bra regissör. Punkt. Ja, nej, men det kallas... det är en liten ting. Nu avbryter jag bara två. Det kallas för kvinnlig regissör och så säger man regissör. Ja. Det är bara en sån. Ja, just det. Ja. Och då är det är lite kränkande att säga kvinnlig regissör. Ja, nej, men det är intressant. Om vi börjar... Ja, absolut. Sen kan jag ju dra upp... Jag kan ju sitta här. Nu kommer det en massa fantastiska gäster. Jag kan sitta och prata om olika typer av små kränkningar och hit och dit också. Men det tänker jag inte göra. Men, ja. men det är bara intressant att man börjar... Men ja. Men jag kan också, får jag säga en sak. Jag har suttit i när du var i Norge. Ja. Apropå det här med feminism, så satt jag först som sist, som det hette. Först och sist. Och då var jag och Lisa Marklund där och jag spelade Annika Bengtsson i en av de första filmerna. Och så hade Göran Persson precis gått ut och sagt att han var feminist. Kommer du ihåg den här? Och då var det en man, du får se vad han hette. Ja, han stod till valg som nästledare i Arbeiderpartiet, Norges största parti. Ja. Bjarne Håkon Hansen. Ja, just det. Och sen frågade Lisa honom, man ska ju liksom bara prata. Började Lisa fråga honom helt plötsligt, är du feminist, sa hon till honom. Och då blev han väldigt så här, lite svettig. Då säger Lisa vidare, Göran Persson har precis gått ut och sagt att han är feminist. Och då sa han, nu tänker jag inte härma norska, för att det kan du göra istället, det gör det mycket bättre. Eller du? Ja, men jag kan... Ja, tack så. Ja, men i alla fall, nu kommer jag inte till punkt. Nu kommer jag inte till poängen. Jo, i alla fall så tittar den här mannen på Lisa, så säger han så här, feministerna i Norge är inte lika snygga som du. Kom du ihåg det? Ja. Vad hände med den mannen sen? Nej, men han blev ju inte nästledare i Arbeiderpartiet. Och det blev... det var... han har nog, för att säga det sån, han har nog gått på äggeskall sedan då.
Han har det, han bor. Genom livet. Mm. Det var Lisa, Lisa som mitt fru. Så det. Ja. Ja, det får inte. Ni har med ett litet klipp från filmen. Vad är det vi ska få se? Ja, det är en diskussion då i början där alla har samlats för att fira denna jul och så diskuteras om hur de ska hur det ska gå till med maten. Var det en sån liten ting? Mm. Det är svårt. Titta på det. Vi brukar alltid äta innan, Kalle. Vi brukar äta efter, så att, men det är olika beroende på lite vem man är. Så det kan man ju göra som man vill. Ja, vi brukar äta innan och efter. Vi äter egentligen hela tiden. Fast just nu åt vi ingen frukost. Men det är så vi brukar göra, men vi är kanske lite konstiga. Nej. Så får jag helt normalt i det här huset. Helena Bergström, Robert Gustafsson, det er herlig å ha dere her. Vi skal få inn en gjest til. Tusen takk. Takk. Ta godt imot Helena Bergström og Robert Gustafsson.